Fan. Alltså. Same LV2 in a 1v2 situation. Getting wall bank kan du träna för. Oh! Tjena. Oh my god, nu blev min. Yeah. Fuck these niggas cause they always been extra. Vem fan är det som spammar? Din idiot! Idiot! De är precis här någonstans. Fångkul. Oj! Oj, oj. King är du, nu vill jag se dig panga med dig även. Du har Dragon Lord, du är silverett. Eller, nej, vänta. Jag är cool. Eller, vänta, va? Var det där för skin? Var det där för skin? Vänta, va? Kolla nu. Ett byt vapen nu. Kolla, på ryggen är en Dragon Lord. Men när du håller i den där, då är det något annat. What the fuck? What the fuck? Jag är ledsen, men jag måste fan döda dig för det, alltså. Jag är jätteledsen, alltså. Kompis, jag såg dig. Oh my god. Nej! Ah! Ah! What the fuck? What the fuck? Vad i helvete? Nej. Lägg tillbaka sen. Aj! Nu ska jag visa dig kingen, okej? Kolla. Vad fan är det som blir sugen? Oh nej. Ja! Dragon Lord! Nej! Va? Jag kan inte ta Dragon Lord! Va? Vänta! Jag fick en Brightwater, men jag kan inte ta Dragon Lord! Jag fick såhär 4 av 4! 1100 dollar! Benämner sig som sällan att jag la swag i sin bio. Men nämner man något att det gråter han som han var 10. Han har skuggdolkarna. Är tyst! Oh, jävlar, de är fan röda. Ey, det där är fan mina, hallå. Du får ge tillbaka den där. Din jävla tjuv. Åker kommer in i väntan med sin AK. Vad gör han? Han kollar ner, ingen ser ingen här. Han droppar ner som en jävla gud. Man blir nedtagen av en AK-47. Det är bara att testa kvar med en AVP. In the wild world. Sitter i samma Discord och kan bli nedtagen med en AK-7. Även han. Jag blir sugen på att gå och dra en runk och så. Tror jag är röd. Röd och svart också. Stämmer. Och Facebook-loggan, vad är färg på den? Blå. Du sa blå, du förlorar. Du sa gul. Va? Du sa gud! Ah! Bam! Nej men vänta, fan! Jag kom på det i sista sekunden. Direkt när jag sa, fan! Jag har sådär. Shortcut 7. Parrish, error-rish, parrish, error. Båda highway, sista highway. Han bakom den här, han är uppe på sajt, uppe på sajt. Du toppat detta nu upp eller? Nej, alltså det är jävla idiot alltså. Oh my god. Visar du där? Nej. Ballalla. Kniv honom. Ha. Du skulle knivet. Kniv honom. Ja! Det känns som jävla rätt fall. Fuck you alltså. Okej, okay. Vi är en kille. Kör.
Han tog bort mig på Steam. Han tog lite bort mig på Steam. Det är fan så det funkar. När man råkar säga Jolo Swag på K18 så förlorar man fan när det var. Nej, alltså jag orkar inte. Alltså, jag hade Ludde på Steam, men så själv så Ludde. Vad fan är det här? Riktigt.